Sådär, mina damer och herrar. Alldeles strax så kör vi igång. Vi väntar till samtliga domare är på plats. Jag får be en dom som önskar titta på det sista bocket. Välkommen in och ta plats och kör igång alldeles strax.
justeringar I programmet på grund av vissa teknikaliteter. Men nu kör vi igång, block nummer två. Och vi kör igång med mäns fysik, juniorer. Ska man se till att alla får plats, kanske inte har vi koll på dem. Welcome up on stage! Men's physique juniors number 40. None of this. I walk. That's it. I walk. It's final. It's the finals. We start with I walk. Because there are just five guys in this. This is it. Welcome up on stage number 40. It's your winner, T2, Denmark. Thank you.
Next discipline will be a man's physique under 178 centimeters. We just give some information to the competitors. Och ibland händer lite grann sådana här incidenter. Och nu är arrangörerna med SPBF i spetsen och Sveriges Medievision Fitnessförbund i spetsen som är ganska generösa och har stått lite grann i programmet för att samtliga atleter ska få möjlighet att tävla. Men i vanliga fall är det otroligt strikt och regeringen kanske har strykit några personer här. Men nu håller man på med brev om att informera grabbarna. Här så att de snabbt tillgör sig i ordning. Och ni vet ju, ni som har varit med i branschen, det är olja, det ska pumpas upp och det ska friseras. De här killarna är lite fåfänga också, så det ska vara lite i filerna och brallarna och allt det där. Ja, bra. Det räcker till fyra stycken här. Rashid Misk styr som en varg här, lite styr och ställer. Perfekt, nu grabbar och färga. Welcome up on style, stage, men's musik under 178 centimeters. Team Sweden, number 43, Sebastian Jansson.
position, please, guys. Okay, front position, please. Put a turn to the right. Put a turn to the back. Put a turn to the right. Put a turn facing front. Hold your position for just a couple of seconds. Thank you very much, guys. See you later in the practice. Applause! Give a round of applause to these guys. Men's physique under 138 centimeters. Now we will see what's happening with the next category. Just bring them up. Spelar ingen roll hur många de är, vi kör klassen. Nu har de lyckats skrapa ihop det här brokigt, hur man säger, brokigt eller brokigt, det kan man fundera över, men det man var en viss palaver här backstage, men funktionärerna har jobbat ett bild. Nu bara upprop här så att alla är på plats, nummerlappar är på plats, så att vi får in rätt gubbar i rätt ordning. Mäns fysik plus 178 cm. 7 stycken deltagare, det innebär att det är bara 6 gubbar till final. Så ser man att Rashid ger oss klartecken. Han har känt på sig svettig. Jajamän! Tumme upp! Varsågoda mina damer och herrar! Här är Mäns fysikklass 178 cm. Från Danmark! Där med fotoställaren håller Tor Nilsson. Från Team Sweden, Robin Olsson. Från Team Sweden, Israel, Stort, Singbango. Från City in Finland, Andreas Hanberg. Från Norway, Thomas Göramo. From Team Finland, Erki Eveling. And from Team Finland, Janne Uusitalo. Varsågod Per. Thanks so much. Set of competitors, we have some pre-judging to do. We have one of these guys who will be eliminated tonight. Quarter turn to the right. Guys, join! Start front position, please. 52, you're over here. Number 52 between 51 and 53. And you take your hand off your number so we can see your number. Thank you. And move on one step over 54 on the mark in the center. Okay. Front position, please. Quarter to the right. Bro, Israel! Quarter
return to the back. Woo! Dario! Quarter turn to the right. Quarter turn facing front. Quarter turn to the right. Quarter turn to the back. Quarter turn to the right. Quarter turn facing front. Okay, that was pre-judging. We will wait for 2 minutes or so. We will eliminate one of these guys and we'll have the final. Thank you very much. Thank you, guys. Looking forward to see you soon again. See some of those guys. And we'll wait for the result. Ja, det här med lite action och grejer när det gäller startfält och tävlande som inte är på plats och allt vad det kan innebära. Jag har ju tävlat internationellt en hel del, fått äran att få representera Sverige massor av gånger och hamnar man ibland i sådana här manjärnland, då får man vara beredd att det kastas om och man är helt oförberedd och så kommer en funktionär och man sprakar om honom. Nu har vi kastat om här i schemat, nu ska ni upp. Och det är det här bra coacher och bra folk runt omkring sig som snabbt får en att lägga på oljan och eventuellt förbättra lite färg och att nummerlappen är på plats. Inom den svenska bodybuilding- och fitnessorganisationen så är vi väldigt väloljat gäng och har duktiga coacher som följer med och håller koll på det här och försöker krama ur all information man kan få av de här delegaterna och de här som jobbar, funktionärerna, utländska funktionärerna. Men så är det, ibland så blir det inte som man har tänkt sig. Och synmässigt så blir det lika för alla. Alla hinner inte fylla på lika mycket, alla hinner inte pumpa upp sig lika mycket och hinner kanske få på sig oljan heller. Vill man vara med så är det bara upp och se. Och Rashida har varit på att piska upp några stycken här backstage. Så att vi fick ihop ett gäng i alla fall. Det här tar jag att tävla på nordiska. Kan ju vara lite intressant. Första gången jag tävlade på nordiska, det var i Reykjavik 1988. Och då var det inte så här flashigt med en fin hall och grejer, utan vi kommer in och ska lägga på färg och olja och förbereda oss inför förbedömningen och så hamnar vi på en nattklubb. Så man har byggt upp en scen på dansgolvet och så domarpool, domarstolar och domarbord på andra änden av dansgolvet. Sen satt publiken i små sån här bord och stolar med små lampor, ni vet. Det var på nattklubbar på 80-talet i alla fall. Och det må väl vara det. Man tar vad man har tänkt till det isländska förbundet. Men pricken över i det var att under förbedömningen, när vi stod där och upppumpade in olja, då mitt första nordiska, man tänkte, jag representerar Sverige och jag vill vinna. Och så gör man det på nattklubb. Och den norske domaren, Grete, hon tände en cigarett under bedömningen. Jag tyckte det kändes väldigt bekvämt, så där stod vi på scenen i cigarettrök. Helt otroligt. Men det var tidigare, eller hur, Kenneth? Det var där den berömda vinkampen inleddes. Men det tar vi kanske ett annat break. För nu har vi fått lite siffror här. Bra jobbat, Tony. Ska någon styra upp backstage och någon informera mig?
turns it back. Quarter turn to the right. Quarter turn facing front. I see. Front position. Quarter turn to the right. Quarter turn to the back. Quarter turn to the right. Quarter turn facing front. This was tall category, man's to say, big hand for these guys. Thank you. You can leave the stage. Thanks to me, yeah. Thank you very much, guys. Let's proceed. Okay, 1, 2, 3, 4, 5 guys here. Welcome up on stage for the prize ceremony. Rashid, everything okay? Yeah. Oliver Cosmos Filtu from Denmark, Thomas Gillian from Sweden, Diego Ricardo, Team Estonia, Jani Uusitalo, Team Finland. Thomas Jaramu, Team Norway. Yeah. On fifth place, with 25 points, from Team Estonia, Diego Ricardo. Rekaru. On fourth place, with 20 points, from Team Norway, Thomas Bjørnamo. Jævlig bra, Thomas! And now we have three guys left. And it was very, very, very close. But the third guy had 11 points, the second had 10 points, and the winner had 9 points. So, on third place with 11 points, from Team Finland, Jani Uusitalo. No, Thomas! Two guys left. He has 1 point. Second place in silver medal with 10 points goes to Team Denmark. Oliver champion, men's physique junior, with 9 points from Team Sweden, Thomas Gillian. Yeah.
Sarah Johnson. Please stand up. Med den här prisutdelningen. Du säger att det är några av de här gentlemännen som dubblerar och ska det bytas nummerlappar och lite sånt här som är till. Men vi ska vänta till att mäns fysik minus 178 cm ska göra sig beredda för prisutdelningen. Och det var vår danske deltagare Oliver här, nummer 40 i juniorklassen. Han är 99 i seniorklassen, så det är nästan switchjobbare. Har vi upprop backstage? In sixth place, with 26 points, from Team Norway, André Stavseng. In fifth place, with 22 points, from Team Norway, Salad Hakim Abbas. Just outside the medal place, we have in fourth place with 21 points from Team Denmark, Oliver Kasmussen Filtu. So we have three guys left, top three. The bronze medal goes to
with 17 points. Team Sweden and Ayub Ahmad. Two guys left. It's just 1 point between these guys. 1 point. With 11 points, the silver medal goes to Team Norway. Immense physique under 178 centimeters with 10 points. Team Sweden and Sebastian Jansson. Natural theme. Three guys left to fight about three medals.
bronze, silver, and gold. In third place, with 15 points, from Team Sweden, Robin Olsson. In second place, with 10 points, silver medal goes to Team Sweden and Israel Chibango. And ladies and gentlemen, we have a Nordic champion in men's physique over 178 centimeters with 8 points from Team Finland, Janne Uusitalo. See the winner in just 1 minute. Thank you.
Janne Uusitalo from Team Finland. One will be the overall champion in men's physique. Återigen är det en så kallad fin kamp, ganska roligt. Sverige eller Finland. Det är inte hockey vi pratar om utan hennes musik. Kenneth han skrattar, han tänker på finkampen i Leningrad, det är St. Petersburg som leker med henne. Bara heta känslan som svallade efter tävlingen. Ett annat program. Ja, vi får se, får vi ett jätteklapp så kanske vi måste dra den. Så att vi får dra ut det, så vi får fylla tiden eller någonting. Ladies and gentlemen, I have a result. Have a result for the overall champion, overall Nordic champion in men's physique. From Team Sweden and Sebastian. Det här är mitt debutår också, så nu tar jag välförtjänt off-season och sen så hoppas jag väl på EM kanske i år. Lycka till! Grattis! Nordisk mästare! Overallmästare! Diverse aktiviteter. Klockan 14:00.